inte behöver stå för långt fram. Det är bättre att vi hinner se kanske att barnen kommer. Jag vet. Ja, i alla fall. Hej och välkommen tillbaka till en ny video. Det här är den andra videon av, vad fan heter serien nu igen? Ja, typ fotboll med Hugo. Vi kör. Pappa, visa nu! Så här kommer vi alltså göra. Jag kör nu. Ja. Åh, för långt på. I alla fall, pappa kommer kasta över mig. Och jag måste skjuta in den i mål. Det får studsa en gång. Jag måste göra 7 mål, annars får jag ett straff. Okej? Okay? Håll du räkningen? Ja. Skott, va? Ja. Okej, och jag har missat ett. Nej! Det var konstigt slut. Nej, jag har satt den ändå, va? 5-4. Det blev aldrig gräset. 6 skott. Om jag missar 2 av de här, då kommer jag behöva få ett straff. Du måste få ett straff. Annars klarar jag det. Nej! Vad är det då? Vänta, jag ska kolla. Jag klarar det, jag slipper straff. Hur många minuter har det gått? Nu ska du få köra 5 skott. Jag kör 5 skott? Ja, vi hinner. Kasta bara, jag kollar. Nej, så räcker upp den handen. Ja. Det var allt för den här videon. Vi syns i nästa. Så är det, gör någonting då. Här då, passa. Hej då. Sen ska jag. Bam. Bam. Bam.